Här är Eva och Sabina ifrån Småland. Och jag tänkte fråga er, hur upplever ni det egentligen att vara tjejer och spelmän samtidigt? Hur blir ni bemötta egentligen? Jo, jag tycker inte nu är det inga problem. Det är bara roligt. Men det är klart, ibland har man fått stöta på det att man är en liten duktig liten flicka med, som står och spelar. Och det är inte alltid så roligt. Nej, man vill bli tagen på allvar. Ja, det vill man. Ja. Vad skulle ni spela nu då? Jo, nu ska vi spela en slängpolska från Västbo i Småland. Och nu tänkte vi skulle skoja lite med pojkarna också. Polska ifrån Tranåstrakten. Vi får se om ni kan dansa en rumpedarra.